Hej, jag heter Olga. I den här aktiviteten kommer du att använda programmering för att trumvirvel tack. Animera ett namn. Programmering används för att ge datorer instruktioner, vilket är ganska häftigt eftersom du kan skapa allt du kan föreställa dig. Datavetenskap är ett ämne du kan studera i skolan, något du kan jobba med eller något du kan göra bara för skojs skull. Du kan använda datavetenskap för att skydda miljön, göra musik, skicka upp raketer, rädda liv och mycket mer. Idag kommer du att använda datavetenskapliga koncept som sekvensering, händelser och loopar för att animera ett namn. Börja med att välja ett ord att animera. Du kan välja ditt namn, ett husdjursnamn, ett djur, en sport, en plats eller vad du vill. Animationen kan uttrycka ordets känsla eller personlighet, berätta en historia eller bara dansa och vara skojig. Du väljer själv. När du har tittat på den här videon klickar du på startprojektlänken. Det här öppnar Scratch i en ny flik. Scratch använder kodblock för att ge karaktärer som kallas spritar instruktioner. Som att få en sprite att ändra färg när man klickar på den. När du har öppnat Scratch återgår du till den här fliken och väljer videor för att lära dig hur du lägger till och animerar bokstäver för att ge liv till projektet. Titta på så många videor och lägg till så många bokstäver du vill. Här är ett praktiskt tips. Pausa videon medan du arbetar och gå till Scratch-fliken för att utföra ett steg i ditt projekt. Eller ännu bättre, arrangera om fönstren så att Scratch och videon syns samtidigt. Jag animerade namnet på mitt hemland, Colombia. Nu är det din tur. Öppna Scratch i en ny flik. Ge projektet det namn du ska animera. Återgå till den här fliken och välj en video. Titta på videon och utför de olika stegen i projektet. Titta sedan på fler videor för att slutföra animationen. Du hittar fler länkar till dokument med praktisk information i beskrivningsrutan. Dags att bli kreativ. Dags att programmera. Under den här videon hittar du länkarna till lektionsplanen, shoutout-planschen, klasslistan och scratchkorten.